Hej och välkomna till VMEC Academy. Jag tänkte vi skulle gå igenom teknisk beskrivning, lite grann beståndsdelar på maskin så ni vet ungefär vad det heter. Så här är en VMEC T8 då. 2 axlar, 4 hjul. Den har midjestyrning. Den styr via midjan. Och här kan ni se svängcylindrarna där. Och här är lagringen då för midjan. Sen har han ju då pendling här så han kan vrida sig mellan fram- och bakdel om marken är ojämn. Och stabbcylindrar. Det är de här som gör att maskinen blir stabil då du lägger ut kranen i sida. Men för att de här ska låsa så måste man släppa gasen då man kör. Alltså man kan inte köra och ha stabben i samtidigt. Utan då låser man genom att släppa upp gasen då man stannar då för att avverka. Här har vi då kranen och vridmotorn som vi ser här. Det som svänger kran. Om vi tittar här, ni kan komma på den där sidan där så ska vi se. Och här ser vi då cylindrar. Den har ju även styrning på framdäcken. Det är lite unikt och bra. Det gör en otroligt smidig. Man kan ju verkligen köra runt träden. Så man kan slingra sig fram och få fina gallringar. Sen svänger både i midja och på däcken. Så att den får ju en otrolig svängradie. Liten då. Och här ser ni kranen. Den här ventilen är ju bra att känna till. Där stängde jag av hydrauliken ut till aggregatet om det något skulle hända och du behöver köra ut till väg. Så vrider du bara igen den här så stänger man av oljeflödet till aggregatet. Vi fortsätter här då vi ligger här på den här sidan maskinen. Så här har vi då ett aggregat, ett Keto. Och den här har ju inte hjul utan den har ju matarband på sig då. Som sliter trädet igenom aggregatet och kvistar. Och här har vi då sågen. Kan vi se här. Vi ska i senare film visa hur man byter kedjan. Och tiltlänk då. Och så har vi då rotator och en hydraulisk bromsad länk här. Vi kan gå runt och titta här. Så ser ni då cylindern som påverkas då den bromsar. Då har man bromsband där och där. Som gör att han blir stel. Väldigt bra. Jag tänkte gå vidare fram till motorutrymmet. Här har vi motorutrymmet. Så här ser det ut under motorutrymmet. Vi har luftburken här. Ljuddämpare. Turbo. Och så startmotorn här och generator. Och så då en multirem som driver den. Man kan se antydan till pumparna här inne. Vi har ingen lucka här, man måste skruva isär. Men här ser vi då transmissionspump och så ser vi kranpump. Och innanför en liten kugghjulspump. Så, ska vi stanna igen här. Där. Här går vi runt på andra sidan ska vi se. Så, här har vi lite mer delar. Här har vi insprutningspumpen, lite filter, bränslefilter, oljefilter och ett förfilter till bränslet och grillfilter. Här har vi till AC. Vi ser kylaren där inne. Och här har vi då batterier som ni vet hur det sitter. Om det skulle vara så att maskinen blir gammal och batterier så hittar ni igen. Det finns även ett C-Tech laddaruttag som man kan underhållsladda maskinen. Ja,
som ni ser, vi har ju olika däckalternativ och sånt här, olika bredd och sånt på maskinen, men jag tänkte jag skulle visa bara här. Den här har ju extra hydraulisk oljekylare i och med att den här ska till ett väldigt varmt land. Vi har färdbelysning på den här som ett tillval. Så ser ni det sitter speglar, färdbelysning, blinkers på den här. Som går att vika in då. Och de här kan man ta lös ganska enkelt via bulten där uppe. Om man ska då vara i skogen så de inte skadar. Men vi kan gå dit bak på maskinen. Det här är också en vägtillsats man köper till. Så det är väldigt enkelt bara att skruva dit och skruva på. Den här kabeln drar man då till den här sidan av maskinen. Och kopplar in här då för att få belysning tillfälligt medan man kör på väg. Och givetvis så får man ju kontrollera belysningen innan man åker ut på väg då, så att allt fungerar som det ska. Ja, det var lite kort om lite beskrivning av maskin. Det jag kan säga också, den här är ju utrustad med tankpump. Och det har ett liknande uttag då för hydraulolja. Så då har man bara en slang man kopplar i här, stoppar i sin dunk och trycker på kontrollen, så då startar den. Och suger givetvis av sig själv och stannar ju då i rätt nivå som man då har ställt in i datorn. Ja, det var det om den tekniska beskrivningen.